Al-Jai och Karl-Erik Lindblom var svaret i den fjärde V5-avdelningen. Lite körning där kort efter start. Ja, Horpestas gick ju på fel där, så tänkte då tar jag mig förbi honom så kan han få köra till ledning sen. Och sen löste sig ju perfekt. Ja, Horpestas gick ju sakta första varvet och sen började Horpestas dra upp tempot, för han trodde vi kanske han hade bättre häst, men den här kämpar på bra. Du gick upp på utsidan här i början av upploppet. Vad en härlig duell, upploppet ner. När känner du att det här vinner jag? Nej, men det stod i väg. Det är ända till 50 kvar. Men då kopplade hon greppet och så gick hon ju säkert undan sen sista 25. Så du tycker insatsen är? Mycket bra. Om vi tittar i nästa lopp som är sista V5 och sista loppet för idag. Kör du nummer 7 Västerbo Roommate. Vad vet du om den hästen? Nej, jag har kört den några gånger förut och jag provade den bakom bilen här i lopp 4. Och hon öppnade risket riktigt rask, så vi kommer prova igen. Och i ledningen släpper du den gången då? Nej, inte de här gängen. Då får man prova. Lycka till. Tack.